Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar. Fly med Kimura.se till Toronto och heja fram mig när jag vinner UFC-bältet. Vi ses där! Välkomna till MMA-panelen, mina damer och herrar. Sommaren är över och nu äntligen är vi tillbaka. Jag har blivit bombarderad av lite olika människor på de sociala medierna. Och nu, idag, är första dagen och nu kommer vi köra nonstop. Får se om vi kanske har ett litet uppehåll över vintern eller om vi kör på då också. Paul Elvaje heter jag och vid min sida här idag så har jag ingen mindre än Yasser Davari som faktiskt hoppade in för mig när jag var borta. Yes, jag fick ställa upp när du var i Toronto och... Vancouver. Förlåt. Jag tänker på UFC 165 redan, när du var i Kanada i alla fall. Precis. Och gjorde dina övningar ute i skogen som du fick ta del av på Instagram. Ja, hur känns det att sitta här nu och inte sitta här då? Det känns väldigt bra. Jag sitter faktiskt här på grund av att Patrik Syk blev sjuk idag. Och jag kunde inte lämna dig ensam med monsieuren bredvid mig. Precis, och här har vi ingen mindre än Hesse Mocka. Även känd som Supert bland kommentatorfältet. Allt bra, Supert. Ja, du har haft en bra sommar då? Riktigt bra, skönt att vara tillbaka. Mycket UFC, mycket träning, mycket sol och lite bärs. Det var skönt, nu är vi tillbaka. Jag kan berätta för er som undrar, varför är ni inte i den studion som ni har kört nu i det senaste halvåret, Aftonbladstudion? Det är för att de håller på att renovera där. Så vi kommer nog köra här allt ifrån en till två gånger till, sen så ska vi vara tillbaka i den gamla studion som vanligt. Jag tänkte att vi börjar diskutera lite sommarens MMA-händelser och vad är det inte störst om kanske knocken, Anderson Silva, Chris Weidman? Ja, jo, både jag och Hesse hade väl Weidman som vinnare. Men jag trodde absolut inte att matchen skulle sluta som den gjorde. Jag såg aldrig, eller ja, chansen var väldigt minimal att Weidman skulle kunna knocka Anderson Silva. Vi pratar om förmodligen den absolut bästa stående fighten i UFC. Och han åker på en ganska grov knock. Men alltså, jag har inget problem. Jag känner på mig att han ska förlora, men jag har inget problem med att han blir knockad. Jag har problem hur han betedde sig. Och det gör man inte när du har mästarbältet, när du är den största stjärnan i UFC. Leker, kom hit och bla bla. Det är ju ingen jävla gettunge Anderson Silva. Du är fan 38 år. Folk ser upp till dig. Det här är mixed martial arts. Du går och bugar för motståndare, sen så går du och tar det skrevet och säger kom. Det var skönt att han blev knockad faktiskt. Någon satt han på plats. Och sen så får vi se folk snacka om att det var uppgjort och att det var pengar inblandade. Tror du på det? Nej, det var ju brasilianska sidor som skrev, eller någon brasiliansk sida som inte hade någon direkt konkret källa som skrev att... Det som är intressant däremot, förlåt att jag avbryter nu när du kör, är att... Men det är lugnt, jag det är att det skulle bli jävligt kul att se vad som händer i andra matchen. För att nu är inte han mästaren längre. Nej. Nu kan han är ju världens bästa counterfighter. Han väntar till någon kommer in, boom, smäller på. Nu vet jag inte riktigt hur det kommer bli. Kommer han vänta lika mycket? Kommer Weidman pressa eller kommer Weidman avvakta? För att to become the champ, you have to beat the champ. Och du kan inte stå och avvakta som han gjorde. Han gör ju så mot Forrest Griffin, gör ju så mot alla, mot Demi Maia. Vänta hela tiden och så ska han explodera. Så det kommer bli en helt annan matchfilm, tror jag. Och sen, du kommer sätta sig hans hjärna. Sen kommer det vara även det här med att han har ju haft den här titeln om att vara oövervinnlig. Ja, exakt. Att du kan skada honom precis som Chael Sonnen gjorde i 4,5 rond, men han kommer vinna på något sätt i slutändan. Nu har han ju tappat den här auran, precis som Mike Tyson när han förlorade sin första match och Fedor när han förlorade sin första match. Så det kommer ju påverka honom även psykiskt. Så är han så pass bra som alla säger att han är, som han egentligen är, så kommer han kunna ta sig ur det här och växa som fighter och komma tillbaks mycket bättre. Frågan då, om han går in den här gången och inte håller på och tramsar utan han verkligen kör sitt race, hur ser ni det går då, Yasser?
grejen är att det här tramsandet är ju en del av hans gameplay. Fast stryk det nu. Ta bort tramset. Bara att han kör och är den Anderson Silva som han var mot Chris Lieben och Rich Franklin. Det är jättesvårt att säga. Grejen är, då måste ju Chris Weidman anpassa sitt game. Och Chris Weidman hade ju bra gameplan. Han tog ner Anderson Silva och gjorde... han skadade inte Anderson Silva väldigt mycket på marken, men... han hade topposition och han förlorade inte topppositionen på grund av att Anderson Silva rubbade honom, utan det var han själv som gick på benlås. Så vem fan går på benlås från guard? Så jag tror att... Va? Jo, men då hoppade han in från, från stand. Men när man har guard, det är en så pass bra position du har. Så jag tror att Weidman kommer hålla sig till att brottas med Anderson Silva. Och jag tror han kommer lyckas med det. Frågan är hur pass bra Anderson Silva kommer kunna försvara sig mot Weidmans nedtagningar. Mm. Men jag har faktiskt Anderson Silva som favorit i den här matchen. Och jag tror att Anderson Silva kommer vinna i den här matchen. Till skillnad mot förra matchen. Vad säger du här? Jag håller med nästan allt Jassen säger faktiskt. Va? Ja, nästan. Han säger ju bra saker. Det kanske jag som är super. Nej, han säger vissa bra saker säger han faktiskt. Nej, men det är som han säger. Jag håller också Anderson Silva som favorit i den här matchen. Jag tror att han fick sin tankeställare nu. Jag har inte bestämt mig vem som jag tror kommer vinna. Det är fortfarande 3-4 månader kvar. Men det kommer bli en helt annan match, det kan jag garantera. Jag tror inte det kommer bli samma avvaktande. Jag tror Anderson Silva kommer känna av. Jag tror han kommer hålla sig på distans. Inte försöka bevisa att han kan stå emot en nedtagning som han gjorde i första ronden. Han skulle försöka muskla sig ur och det går inte. Weidman är för bra brottare. Kommer bli en grym match. Sen får vi inte glömma, han har ju sagt att han vill ta in Chuck Norris i sitt camp tillsammans. Vad är det för skit? Nej, jag tycker det är helt magiskt. Jag tycker Chuck Norris, Steven Seagal, vad är det för ljud? Men senast Chuck Norris förlorade en match var ju mot Bruce Lee 72 eller någonting. Så han har ju vunnit sedan 72, så han har ju en bra win streak, så han kan ju hjälpa honom. Nej, men jag tror att Silva kommer jag har fått sig en tankeställare och kommer komma mycket bättre förberedd och mer motiverad. Den här motivationen hade han inte inför Weidman-matchen. Han sa ju för ett år sedan när Weidman utmanade första gången att han inte alls var intresserad av att möta Weidman. Att Weidman men inte hade... kära lilla brasilianska springgatupojke, vem fan är du intresserad av att möta då? Vem fan är du som ska stå han välja? Vem ska du möta? Bisping hade förlorat, han har slått Chaseon, Munoz hade han dödat innan. Jag tror han var mer intresserad av en supermatch. Ja, men det var ingen som ville möta dig, tyvärr. Han vill, och av supermatchen så tror jag att han ville möta GSP. Exakt, för att det var viktig övertagning för Ace. Gå med John Jones. Jag tror inte att han skulle vilja möta dig. Men hur kan du säga så som mästare? Jag vill inte möta honom. Han var nummer ett, det var ingen annan där. Alla hade slått alla. Och du ville inte möta Vitor heller. Men han mötte ju honom. Ja, men du förstår ju. Efter det så fanns det ingen annan. Och när Weidman slaktar Munoz på det sättet han gjorde, alltså döda honom. Och då var det bara han kvar. Du kan inte säga när jag vill inte möta honom. Vem ska du möta då istället? Luften eller? Din klon? Nej, Klani. Klani går inte just nu. Hörrni, vi går vidare. 28 december, då kommer det smälla och då kommer vi få svaret på den här matchen. Yes. Om jag säger Akira Korasani och Tor Troeng, så vet jag att ni i alla fall tänker på att det är två killar som har kommit in i UFC genom att vara med i TAF. I år har vi två stycken till. Det har dykt upp en bild som visar exakt alla deltagarna som ska vara inne i huset. Och där kan man se ingen mindre än Sirvan Kakai och Emil Hartsner som ska delta i den här säsongen. Vad säger ni om det, Jasser? Emil Mega Hertzner. Han fick sitt smeknamn faktiskt av vår fotograf som när jag och Lars Enblom var nere i Malmö för att filma Martin Svensson, hans klubbkamrat. Då gav han honom nicknamnet Mega Hertz och sen har han tagit det. Jag tycker att Sirvan, och jag tyckte väldigt länge att Sirvan är UFC-material. Jag har dock tyckt att han ska gå fler matcher för att få en större erfarenhet, för att det är en klassskillnad att möta en spanjor eller någon från Europa och en amerikan. En toppamerikan, en amerikan som är med i UFC. Kan inte bara möta en brasilianare eller? Jo, men oftast blir det så att de får ju möta en amerikan. Mm. Speciellt om man kommer från American Top Team som man tränar på. Mm. Och det är väl bara positiva nyheter att svenskar får synas i amerikansk tv och att svenskar får chansen att komma in i UFC. Sen tror jag inte att varken Sirvan eller Emil är den här
spralliga, väldigt TV-vänliga, det vet jag faktiskt inte, men jag tror inte att de är, utan de kommer visa sin styrka i sina matcher. Emil är väldigt lång och väldigt avig fighting-stil. Han är väldigt duktig på marken och hans långa armar och ben är väldigt bra för diverse lås, och han är duktig på att hålla avstånd. Sirvan, jag tycker han är en komplett fighter. Den enda nackdelen som jag och Hesse pratade om, att han är lite för kort, men jag tror att han kan komma väldigt, väldigt långt i både tuff och UFC. Jag tycker jag vet personligen inte vem Emil Hartsner är, om jag ska helt ärlig, men Sirvans match jag har sett, och han är faktiskt jävligt duktig tycker jag. Och han har bra stand-up, han har bra haka, alla era intervjuer jag läser säger han, det var lite huvudet, det känns som han är lite så här gameplan problem och han är lite så här dåligt psyke och han inte, alltså jag vet inte, stämmer det? Det är inte det intrycket jag har fått. Nej, han har ju inte klagat på att han har haft dåligt psyke, utan det är hans inställning. Jag tycker att det var förra matchen, jag var inte 100% nej, det var hans förra match när han mötte en brasse där han själv var övertygad att han skulle vinna över honom överlägset. Det var ju du som intervjuade. Det var jag som intervjuade honom efter. Det han sa, jag minns inte exakt för jag intervjuade honom, men han tyckte han lite det här med att Bradley tro sin egen hype, att det skulle vara för enkelt att vinna, så att han gjorde inte det som jag krävdes. Att han har... Nej, men han sa det själv att det han lärde sig av den fighten var att absolut inte göra om det. Okay. Men varje gång vi har intervjuat honom så har han ju varit väldigt självkritisk. Han har alltid sagt att men jag är inte nöjd med min insats, det här och det här måste jag förbättra mig. Så det för mig är ett tecken på att han är väldigt mogen och hela tiden strävar att utvecklas. För det hade varit annorlunda ifall han är ju ganska ung, och om han hade trott på sin hype och tänkt så här, men jag är bäst i världen, jag ska vara med i UFC, jag behöver inte utvecklas ett skit. Det är bra att det är den enda rätta vägen, att när du börjar se dina egna fel, det är då du kan styra upp jag dem. Tror att han efter Alexander Gustafsson, om han nu lyckas i tuff, så tror jag han kommer bli den mest framgångsrika efter Alexander Gustafsson, trots de fighterna vi har nu. Jag tror mest på honom. Han är en viktklass där det är 2-3 killar som dominerar, resten halvbra pack. Jag tror att han kan utvecklas jävligt bra, men det är hans längd, va. Jag vet inte hur han står sig mot en bra boxare som kan hålla på avstånd, om man kan stänga avståndet. Vi såg ju matchen mellan Steven Seiler och Mike Brown. Det var också kort versus lång i 145 pounds. Skulle han gå in och bli klippt? Det är lite så här, det är svårt tyvärr att vara kortare. Så såg vi Manny Gambourian mot Cole Miller. Ja. Han klarade sig ändå. Ja. Det beror på alltså, om man är längden har ingen betydelse om du inte kan använda den. Alltså, nej, som Stefan Struve, han använder sig inte ett skit av sin räckvidd. Seiler kunde använda sig av sin räckvidd i den här matchen, och det jag har sett av Emil Hertzner, om vi går tillbaka till Emil, att han kan använda sig av sin räckvidd. Han kan använda sig av sina långa ben för att lägga ut sparkar och sina jabbar för att hålla sina motståndare på avstånd. Mm. Emil har dessutom börjat köra lite calisthenics, vilket jag gillar, det är det jag gör. Så jag har utmanat honom i att köra jag vill se dig leverera en front lever. För att jag hittade en bild på honom där han håller upp en kille som heter Kenneth Galarzo som kör en front lever på hans arm. Vad är front lever för oss som inte... Han står och håller armen och så hänger killen ut så, rakt. Spikrakt bara. Så det är som en hängande planka, den ser ut så, och så har du han den här. Vem är det jobbigast för? Han som håller eller han som... Han som gör den. Han som gör den. Du måste ju vara stark för att hålla upp personen för du ska kunna ta hans vikt. Men att hålla sig så är väldigt, väldigt tungt. Okay. Så jag har sagt till Emil att nu får du... Jag vill se dig leverera front lever efter att du står och visar upp det där på bilden. Yes. Vi rör oss faktiskt vidare. Och en svensk som det faktiskt går väldigt bra för, du har redan nämnt han, det är Alexander Gustafsson. UFC gjorde en liten turné med, jag tror att det var 8 stycken fighters som de plockade ut på en världsturné, varav Alex och John Jones var en av dem. De hade ju en liten intressant stare down där. De gjorde ju för sig väldigt, väldigt många, men det var väl den första som var den intressanta. Vi ska se ett klipp på det innan vi börjar prata om det. Jasse, vad säger du? Det var väldigt bra
städan från Alex sida. Jones har en, alltså han har alltid haft en skitkonstig, han och Shogun har kolla, skitkonstiga städans, titta ner och titta på brösten och så de ser nervösa ut. Och här visade Alex att han inte alls är nervös, han inte är den här skraja underdagen som han är på pappret. Utan han är redo för att möta, enligt mig, den absolut bästa fighten i världen just nu. Men han, ja, jag håller med det du säger, men han måste bli bättre på att marknadsföra sig själv. Ursäkta Alex att jag säger det, men det var så här, 8 galor, det var samma. Jag satt i fan 3 timmar och försökte höra vad Alex har att säga. Han sa 3 meningar. It's going to be good, John Jones, I hope I win. Jag bara, hopp. Det var 8 gånger 45 minuter. De ställde 3 frågor till han. Efter första galen, eller några frågor, sen efter det inte en enda fråga. Han måste marknadsföra sig själv. Säg, Johnny Bones Jones is good, but I'm going to beat him decisively. Eller vad som helst. Skapa en liten hype. Men hur ska han göra det? Han är super. När han får en fråga, so what's your game plan? I don't think John Jones is going to stand with me because he's too afraid. He knows my hand speed. Ooh, så blir det lite buzz lite. He's good all around. I think I beat him. Aha, okej. Okay, det var jävligt bra. So I'm going to knock him out. He has never met someone like me. Bla, bla, bla. Längd. Not. Du behöver inte disrespekta honom, men lite, oh, kör bara. Pressa ut några ord som kan skapa en liten buzz. Men behöver han? Alltså, är det, ja, men vad fan, det är entertainment fortfarande. Jo, men han är inte tråkig när han kommer in i buren. Det nej, inte all... in i buren. Nej, det jag menar, hade han varit tråkig i buren, säg... Okej, nu Chael Sonnen senaste match kanske inte var, men Chael Sonnen har ju överlag en ganska tråkig fightstil. Ja. Den är inte lika tråkig som vissa anser att George St. Pierre, men det är ganska mycket samma sak. Han tar ner och sen ground and pound. Hans ground and pound är mycket sämre än vad GSP säger. Men Alex har ju en väldigt underhållande fightingstil. Absolut. Han går in och han krigar och han står upp. Så min fråga är, varför behöver han marknadsföra det när matchen och hans matcher marknadsför egentligen? Hypen kring matchen, det är bra för hans sponsor, det är bra för sponsorer, det är bra för han själv, han skapar hype kring matchen. Men alltså, har han inte det naturligt i sig? Det är entertainment. Jo. Det är 70% sport, 30% eller möts jag. Jag förstår. Men det måste ju hypa lite. Men har man inte det så blir det bara jobbigt ifall han ska försöka. Obviously har han resurserna och fightas för en titelmatch. Hur blir det om du inte har den med dig, om du ska göra en normal person till en Chael Sonnen, så kommer inte det funka. Hoppas inte Chael Sonnen, men nej. Åtminstone I'm going to not, say någonting. Men det är det jag menar, hur gör man då? Hur ska han göra för att komma dit? Lite självförtroende fortfarande trots allt. Jag tror han har bra självförtroende. Ja, jag tror att det är mediaträning, men frågan är om man verkligen behöver. Jag menar, kolla på senast nu, vi pratade om det. Lovar dig. Conor McGregor. Den killen är en naturbegåvning. Han är en naturbegåvning när det kommer att sitta framför kameran. Vi såg ju på presskonferensen att Chael Sonnen satt tyst och typ njöt av Conors snack. För till skillnad mot Chael Sonnen så har... Men det är något som kommer naturligt. Vadå naturligt? Att säga. Hur många titelmatcher får Alex om man förlorar den här matchen, tror du? Fast nu är han ju där. Ja, men du förstår, det kan vara en chans i livet att ta den åtminstone. Men vi säger att Alex är så här tråkig som du säger att han är. Jag säger inte att han är tråkig. Nej, men, jag säger åtminstone skapa lite hype så du får lite frågor när du åker till England. Vi säger att han inte har skapat den här hypen som du vill att han ska skapa. Som alla vill att han ska skapa. Levererar han matchen och vi säger att han förlorar. Vi hoppas inte det, men vi säger att han förlorar. Men levererar han så tror jag att han kommer få ha mycket större chans att få en rematch än vad Machida. Absolut. Shogun kan vi ju räkna ut. Innan Chael alla matcher måste du göra en liten hype. En liten, säg någonting. Alltså, tycker du inte att Stardom var nog? Stardom, men åtminstone säg till att John Jones, är typ det som han berättar. John Jones sagt att han har slått alla på deras egna pedigree. Alltså boxare. Det är brottare. Åtminstone säga något sånt där. John Jones har sagt till mig att han ska försöka våga stå upp mot mig. Vi får se hur lång tid innan he tries to shoot on me. Vad som helst, det är inte så jävla kaxigt. Då kommer John Jones är kaxig.
den jäveln hade svarat han tillbaka. Då hade det blivit en liten bom, bom, bom. Okej, okay, grabbar, vi kommer kunna diskutera här i all evighet om hur en person ska mediatränas eller inte. Självklart, det blir ibland mer spännande med lite mera hype. Men jag tror man måste vara den personen. Jag tror det där vi får väl stänga kapitlet på den biten. Kimura säljer självklart paketresor till att kunna se det här i Toronto. Det ni gör är att gå in på kimura.se. Det vi erbjuder er är fyrstjärnigt hotell. Ni kommer få en goodie bag. Det kommer dyka upp lite andra saker. Så gå in på kimura.se och kolla upp det här. Självklart får ni även flyg och biljetter till galan också. Precis. Ni får flygbiljetter också. Det är inte bara hotell och goodie bag. Nu ska vi diskutera Conor McGregors gala. I lördag så gick faktiskt UFC on Fox 1 hade sin absolut första UFC-gala i Boston. Yasser, du får börja. Jag tycker det var en riktigt bra gala. Underkortet var förmodligen det bästa underkortet hittills i år. Riktigt bra matcher, bra avslut och självklart med en lysande stjärna som Conor McGregor på underkortet så kunde det inte ha gått fel. Och det gjorde det inte. Jag tyckte det var en grym gala. På förhand så trodde jag att de skulle, för att de hade marknadsfört sig själva och sagt att det skulle vara det bästa kortet. Jag tyckte det var ganska bra matcher. Tycker du en match som Sonnen och Shogun ska headlina ett sånt kort? Men allt från början till slut bara smällde på. Jag tyckte det som framstod mest för mig utav de här underkorten var Brandao mot Pineda, som jag tyckte var en riktigt bra match. Jag tyckte alla... Conor McGregor, som sagt, han blev lite skadad, men innan han skadad var han helt dominant och han dominerade även efter sin knäskada. Ja, jag måste fråga Danny Vendingen på. Jag måste fråga, vad tycker du om det? För att när jag själv kollade på matchen så var jag fattade inte att det var knät och jag undrar vad håller han på med. Men vad säger du om det här? Jag tycker också det var lite konstigt för att han dominerade första en och en halv ronden och sen blev det en liten scramble och han kom in i något benlås, tror jag det var. Han ryckte han sig ur, va. Det var väl där. Det var att han var i halvgard och försökte komma ut, så exakt. Gick enligt han så ploppade knät. Fattar du skönt att ha en plan B och bara kunna ha, nej, nu kan inte jag sparka eller köra min egna race. Nu tar jag ner en kille. Och jag är ändå irländare, har ingen brottningsbakgrund eller ingenting. Men är inte det jävligt dominant av han då att göra det? Jo. Med ingen brottning. Och han visade jättefin markgame. Han visade att han är inte den här muskelkillen, att han sitter i gard och musklar sig ut, utan han använder väldigt fina tekniker. Han tränar ju med Gunnar Nelson som är förmodligen en av världens bästa grapplers. Den bästa grapplern i Europa i alla fall, om jag skulle säga. Och man såg att han tänker grappling och brasiliansk jiu-jitsu, han tänker inte brottning, att han ska sitta och hålla i och muskla. Och det var faktiskt väldigt positivt för mig. För marken har varit ett frågetecken när det kommer till Conor McGregor. Nu vet jag inte hur han är, om han är från rygg när han hamnar underst, men på topp var han jävligt bra. Jag tycker han är nästa stjärnan, alltså The Notorious. Han är så jävla cool. Så han bara... är den nya stjärnan. Ja, men du förstår ju hur snubben är andra matchen. Irländska flaggor. Han lyser. Han klev in som han var med i boom. Han tog över allt. Det är ingen som säger. Kolla på Dana White. Ägaren för, vad heter det här, NFL-laget Patriots. Kom och snacka med honom. Oscar De La Hoya kom och snacka med honom. Jag såg ingen gå och snacka med Chael Pisonen, trots att han snackar så mycket. Han är orädd. Han står så här. Han är lite Anderson Silva kaxig, men inte på samma grad. Och sen, han är inte rädd för att... Finns det en risk att han blir det? 5-8 matcher fram, finns det en risk att han blir hamnar där? Det kan hända, för att han kan tro för mycket för sig själv. Jag menar, än så länge så har han inte mött en bra motståndare i UFC. Max Holloway är bra. Men han är fortfarande inte topp 15, topp 10. Vi får se hur han blir när han möter en bra amerikansk brottare. Då får vi se hur pass bra eller vilken nivå han ligger på. Jag såg ju att Akira hade utmanat Conor McGregor och vill ha den matchen. Jag hoppas att han vill göra det nu igen. För att jag tror inte det kommer sluta särskilt bra för... Jag tror Conor McGregor är alldeles för teknisk för Akira. Jag hoppas inte det blir den matchningen. Så kan jag säga. Conor McGregor är för bra stående och Akira är ingen bra brottare. Han kommer inte kunna ta ner honom på samma sätt. Han förlitar sig på sin boxning och han är alldeles för... raw i sin, alltså han svingar för mycket och försöker. McGregor är alldeles för teknisk för honom. Man såg också att Max blev ju extremt osäker efter att första slagen prickade. Max Holloway är grym fighter. Jag tror inte, alltså han blir dominerad. Han blir lekt.
Men som Jasse säger, innan vi börjar hoppa på det här hype-tåget om Conor McGregor och tror att han är nya Anderson eller John Jones, så måste han möta en stark brottare. Inte hans nästa match. Jag skulle bygga vidare på honom. Jag skulle inte vilja möta, jag vill inte att han ska möta en kille som Clay Guida eller Chad Mendes eller Lamas just nu. Jag vill istället i den här intressanta viktklassen. Jag hade velat bygga vidare honom steg för steg, sakta men säkert. Ge han en relativt bra brottare. Till exempel han som slog Akira i Tough, Dennis Bermudez, som också har 2-3 raka vinster. Den matchen tror jag hade varit en grym match för co-main event Irland. Ja, fast de kommer ju åka till Irland om typ ett år. Det är om 6 månader. Det är ju fan september nu, eller vad är det? Augusti. Ja, i början av tredje kvartalet. Du kanske han får någon relativt i slutet av året. Sen kanske vi kan börja snacka om nästa steg. Sen beror det på hur pass skadat knät också. Han kan ju vara. Men jag tycker Dennis Bermudez. Dennis Bermudez låter som en bra idé. Ja. Bra. Okej, vi går vidare. För mig var det här det var att årets vändning skulle jag nog säga, och då snackar jag Travis Brown mot Alistair Overeem, som blev uppdundrad ordentligt första minuten eller två för att sen vända och vinna på en grov Anderson Silva frontkick. Jag lider lite med Alistair, om jag ska vara helt ärlig. De här två förlusterna, Bigfoot ledde han på poäng mot innan hans gas tank tog slut och blev knockad. Han vann ju både första och andra ronden. Men det var inte så mycket gas tank. Det var ju mer i första ronden han var lite arrogant. Det förlorade han på. Han borde ha vunnit det mot Bigfoot, tycker jag. Och den här matchen, domaren gjorde rätt att inte stoppa. Men jag kan säga att jag hade inte sagt wow, det här var ett skandal om de hade stoppat. Jag hade kunnat stoppa den matchen. Då hade han vunnit den här också. Men jag tror Alistairs största problem är efter, alla vet ju att han har dopat sig. Det är ju inget snack. Han har ju tagit, det är ju bara att se på hans fysik. Han har ådror från fingret till nacken. Och det är ingen vanlig människa, har ju inte det. Jag tror att Alistair har kommit till stadiet i sitt karriär och sin kropp där han inte litar på sig själv. Han vet inte när han tar slut, han vet inte hur mycket han kan utnyttja, han vet inte hur stryktålig den är. Och jag tror som Travis Brown sa, han has abused his body med doping innan. Och därför så litar han är tveksam, han litar inte på sig själv, han vet inte när han ska ta slut, han vet inte hur starka slag han har. Jag tror det är det som sätter galleras. Annars så, jag hoppas inte han blir kuttad. Jag vill verkligen det, det tror jag inte att han blir, speciellt inte med den tunna division som tungvikten är i UFC. Alltså nu kan vi bara spekulera vad det är för typer av doping han har använt. Jag tror att han har tagit anabola, och steroider gör ju så att testosteronsnivån ökar i kroppen och det blir ju så att man får ett väldigt bra självförtroende. Och det har ju sjunkit. Jag menar, det han gjorde var, för mig var det ett litet nybörjarmisstag, för man ser ju klart och tydligt att när Travis Brown åker ner i backen så träffar han ju med inga rena slag. Nej. Han träffar ju honom ganska klart och tydligt på hans arm. Och då tänkte jag direkt på Shane Carvin, Brock Lesnar-matchen. Jag menar, någonstans där måste han tänka, okej, jag kan inte fortsätta så. Antingen försöker jag rulla över honom eller fortsätta med det som var väldigt effektivt hittills, knäna. Så det som George St. Pierre avslutade Messer. Precis. Varför inte fortsätta med det? Men jag tror att han, det är så, när du är stressad och när du inte tror på dig själv och vet, då blir han ligger ner, nu kör jag. Har du sett Anderson när han fick ner tjejsonen? Han tjejsonen cover up, han slog in så han vänta och sen boom, en. Och sen vi tar en till. Det är så när du inte tror på dig själv, när du inte har självförtroende, han bara, och sen Hur sticker han ut hakan varje gång han fightas? Och inte en gång. Han blev träffad 4-5 gånger av samma spark. Ja, men Travis Brown drar alltid frontkicks. Du har ju sett han. Men han träffade honom 4 gånger innan han träffade honom på hakan. Och det var inte så att han tänkte så, okej, de första 2 gångerna, 3 gångerna tar jag det här. Men sen lär jag mig, okej, han kommer komma med frontkick. Jag bestraffar honom. Jag ger honom en low kick eller en Varför sparkar han inte? Jag tror att konditionen dog ut. Han såg ju helt död ut. Men början av matchen också. Det enda han försöker ta folk mot buren och knä då. Varför han sparkar? Han är ju väl bra kickboxare. Han är K1-mästare för fan. Får se. Det är väl självförtroendet och att han inte har den här tron på sig själv längre, och då det är lite som Uriah Hall. Jag menar, Uriah Hall är jätteduktig stående fighter, men det första han gör
han går på nedtagning mot John Howard. Och det, för mig är ett tecken på att killen är osäker. Han vill ta det säkra för det osäkra. Det vill säga, han vill ligga överst. Han vet att han inte är lika bra på marken, men chansen att han ska bli skadad är mycket mindre om han ligger över en kille än att de står upp. Mm. Och det var samma sak med Alistair. Han trycker upp honom mot buren och försöker korta ner distansen, för Travis Brown har bra krut i nävarna. Mm. Vem ska Travis möta nästa? Stipe Miocic, som slog Roy Nelson. Mm. Innan vi hoppar och gör han till en ny contender. Så bra är inte Travis Brown. Låt han slå Stipe Miocic så vi ser vad han tar. Ja, för det är en jävligt stark division, så han får nog vänta. Exakt. Han får nog vänta till Velasquez 5 där. Precis. Alistair ska möta förloraren av Frank Mir och Josh Barnett. Mm. Sen losers leave town. Vem tar dem? Om det är tre raka förluster för Mir eller Alistair eller Barnett. Men de har, de har ju ingen fler. Och jag tror att Overeem kommer dra tittare ganska lång tid framöver. Ja, det räcker med en vinst, en knockout-vinst, så är han tillbaka på hype-tåget igen. Shogun då? Två förluster nu. Mötte Chael Sonnen på den här galan. Förlorade rondet på en nice liten guillotine. Honey. Fan, du är din favorit. En av mina favoriter. Vad säger du? Du får börja. Det här är din. Det känns faktiskt lite jobbigt. Jag menar, sådana personer som Wanderlei Silva, BJ Penn, Mauricio Shogun, de har ju haft sina storhetstider. Och nu känns det som att, vad ska de göra? De är inte så pass dåliga att de bör lägga av. Jag menar, Shogun skulle nog krossa de flesta som inte är i topp 10. Men han skulle inte vinna över de flesta i topp 10. Nej. Så vad ska han göra? Ska han vara den här underkortskillen? Ska han vara den som sätter igång huvudkortet? Det känns lite så här tragiskt, men lägga av. Han ska inte lägga av med två förluster i bagaget, speciellt en guillotine-förlust mot brassarnas hatobjekt med ett Chael Sonnen. Så jag tycker att han ska gå en match, men det är absolut tydligast på att han skulle förlora, tecknet på att han skulle förlora, det var när han kommer in med Sebastian Ingrossos reload. Ja, då var det så här, men du har aldrig kommit in till den här låten. Men vi vill se Vintage Shogun, vi vill inte se Shogun 2.1. Shogun för mig, han ska stanna kvar, han ska inte sluta, men han har bevisat att han i ett, han kan inte ta sig upp från marken när han blir nedtagen. Fy fan, han är som en jävla padda på halis, eller vad säger man? Björn på halis. Han är som Dan Henderson på ryggen. Ja, alltså det är en sköldpadda som inte kan vändas om. Har ni sett han är duktig. Han är duktig grappler. Men fatta, han låg där som en jävla idiot. Han hade två underhook och sina butterfly sweeps som han alltid är jättekänd för. Nej, det var han ska absolut fightas. Han ska säkert vara på alla main cards. Han är jätterolig att kolla på. Men då får matcha han rätt. De får säga, Shogun, ain't gonna happen med titelmatcher för dig. Låt han bara möta stående. Typ. Lite så här James Tehuna, lite kanske han från Alliance, som Joey Beltran, sådana killar som står upp och vill försöka fighta stående, lite så där. Han ska bli en underhållande, utfyllnadsgubbe på main event. Men mer så, han kan inte brottas. Det är inte väldigt tragiskt att en sån legend ska bli en underhållande gubbe. Är det någon inte bättre att bara lägga handskarna på hyllan? Jo, men inte ska man inte då liksom. Nej, jag istället tror inte börja fokusera på kanske bara coacha de nya, följa med att liksom producera de nya legenderna. Jag tror inte det är lika mycket legenderna. Pengar i coaching. Nej. Som fighting, om jag ska vara ärlig. Det kom ju fram i presskonferensen att hans bror, som även han har varit en duktig fighter, han har väl aldrig varit i Shoguns nivå, Murillo, Ninja Hua, att han sköt, eller har han äger bensinmack. Och det känns ju, det är inget fel att vara bensinmacksägare, absolut inte. Men det känns ju så här, men fan, har du fightats i Pride och ska Shogun äga två bensinmackar då? Exakt. Vad ska han gå tillbaka till? Jag tror inte träningsjobbet än så länge är så pass lukrativt. Så vidare du inte Jack Jackson. Har Shogun dragit in så pass lite pengar? Nej, men jag tror inte att han. Jag vet faktiskt inte, men det är ju bara att kolla på Wanderlei Silva som äger ett gym och är väldigt framgångsrik affärsman. Mm. Han fightas ju fortfarande och han borde ju lagt handskarna på hyllan för länge sedan.
Han har ju blivit knockat flera gånger och jag tror inte att hans... Fast han går in och krigar, är inte det lite skillnaden? Jo, men för hans kropp är det där inte bra. Det där. Och Shogun, visst, han förlorade den här matchen, men han har ju aldrig kört, eller aldrig, jag har inte sett någon tråkig match mot Shogun förutom hans första match i UFC. Den här sessionen, ja precis, den var jättetråkig. Men annars så kör han ju han ska lite vara kvar. Han är kult, han är tung, han är bra. Jag som Shogun fan vill att han ska gå två matcher, vinna två matcher och sen lägga ner. Okej, Sonnen då? Oj, där har vi kungen. Vad ska han göra? Jag vet inte riktigt vad som är det imorgon nu. Vitor vill möta honom. Ja. Vitor vill möta, det verkar som att efter varje gala vill Vitor möta vinnaren. Vitor är sjuk i huvudet. Han kan det kommer en tweet direkt. Nu vill jag möta han och nu vill jag möta han. Nu vill jag möta han. Ja, det blev ju en hysteri kring. Alla vill ju möta honom. Phil Davis ville möta honom. Vandele ville möta honom. Lyoto ville möta honom. Vitor Belfort ville möta honom. Phil Davis gick ut och sa att han ville möta honom för alla brassar. Jag kan säga, jag tror att han kommer gå ner till 185 igen. Jag tror att han kommer stanna kvar och möta någon kille som Phil Davis. Jag tror inte att någon vill se Phil Davis mot Chaelson. Nej, jag tror att Chaelson vill själv möta Vandele. Jag hoppas inte den matchen blir av. Jag vill inte se. För att Vandele, han kommer mörda Vandele Silva. Han kommer skicka honom genom mattan till andra sidan jordklotet. För att Vandele kan inte ta emot nedtagningar. Och Chaelson kommer, jag tror han kommer trötta ut Vandele. Alltså, det är ingen kompatibel match. Jag själv personligen vill säga att han möter Vitor som tredje matchen då för UFC 68 som är i december, eller att det blir main event till GSP och vinnaren av den matchen får en titelmatch. Fattar du hur kul om Anderson och Chael möts en tredje gång? Fy fan, det är livet alltså. Jag skulle hellre vilja se Vitor mot Anderson. Eller jag hade velat se alla de här fyra möta. Förlorarna möter förlorarna, vinnarna möter vinnarna som en semifinal. Fattar du hur kul det hade varit? Få hela den här jävla cirkusen igen. Det är ju en månad av glädje. Där snackar vi om promoting på hög nivå. Men Chael Sonnen, som sagt, jag hoppas du möter Vitor i Vegas. UFC 67 eller UFC 168. Jag tror han kommer få möta Vandele Silva. Jag tror inte Vandele kommer tacka till den matchen. Du hör ju det själv. Men jag såg någon tweet att han hade sagt att han är beredd, men han har inte fått något telefonsamtal från UFC. Ja. Grejen är att det kommer vara en större hype mellan Vandele och Chael Sonnen. Speciellt på grund av den här incidenten i minibussen. Ja. Där Vandele Silva läxar upp Chael Sonnen angående hans beteende och hans snack. Och Chael sitter där som ett liten unge och bara tar emot allt det. Efter det här så har Chael Sonnen sagt att jag förstod inte vad han snackade. Hans engelska är så katastrof. Att jag förstod inte vad han pratade om. Och jag satt och typ ville bara vara hövlig och säga ja, okej, okay, typ. Bara nicka instämmande utan att förstå vad det är han pratar om. Och därifrån har han ju dragit alla former av skämt och verbala attacker mot Vandele Silva. Så jag tror att Vandele är så the foundation för den där matchen är perfekt. Men behöver de foundation när du har Chael P. Sonnen som promotar? Han promotar fighten själv. Han promotar inte Sonnen Shogun. Men vad ska han säga om Shogun? Shogun är han är brasse. Det räcker med att han är brasse. Han är skittråkig. Shogun är fan tråkigare än det här bordet som är här för fan. Nej, så tråkigt. Inför matchen är han tråkig. Han är pisstråkig. Han säger inte ett ord. Ju. Nej, han är väl som Fedor. Men Chael Sonnen, han är kung. Jag vill med att se... Varför vill du se han slå Vandele? Vandele är sämst. Vandele är det är inte matchen. Chael Sonnen är intressant. När jag ser Chael så är det precis som du säger. Jag är inte lika sugen på matcherna. Jag är sugen på det här snacket innan. Ja, men vad ska Vandele säga? jag bryr mig inte vad hans motståndare har att säga. Jag bryr mig vad Chael har att säga. Men ska vi inte köra sportsligt? Tänk dig Vitor på TRT. Det blir TRT-kung-matchen. Släpp loss TRT-testonivån till 40-1. Vad fan spelar det för då? De två flippar ändå på varandra. Låt de två möta. Fattar du styrdan än Vitor? Mot Chael Sonnen. Men Chael Sonnen har ganska så softa. Chael Sonnen tittar ju också ner i bröstet. Folk kan kolla ju bara neråt.
Men jag vill se den matchen. Det är rent sportsligt, tror jag, det har varit jävligt cool. Ja, och sen i en perfekt värld vill jag se Anderson och Chase en gång till innan båda två lägger skorna på hyllan. Jag tror inte någon av båda. Jag vill se Chase vinna en av de här tre. Fattar du vilken... Han har sökt till president efter den matchen. Alltså. Jag lovar dig, han har blivit så jävla hypad. Okej, innan grabbarna nu då lägger skorna på hyllan. Jag vet inte om det är fotboll du är inne på där bara. Men vi ska faktiskt få se en liten snygg knockout från en brasse som heter ingen mindre än, om jag kollar ni här, Cesar Neves. Det är hans 26:e vinst och han gör det med lite snygg capoeira fashion. Kolla in det här. Acabou recuando, mas novamente caminha para frente, vai enquadrando ali, ó. O chuleta, outro jab de esquerda. Minha Nossa Senhora, que chutaço! Inacreditável fim de papo fundo. Olha lá, um detalhe pra você. Pegou ali na tampa do coco, olha lá. Desabou o Júlio, o Dede Chuleta. Por outro ângulo para você com a análise do Luciano Andrade. É, Rod, o joinha não tá aqui, mas acho que baixou o joinha aí na tampa do coco. Na tampa do coco, foi uma coisa... Lembrou o joinha agora. Mas enfim, o morceguinho nem precisou levar pro chão. Sådär då. Vad tycker ni om den här knockouten? Cool. Snygg knockout, men hans motståndare var väl inte direkt någon som... Jag tror inte han har gått så många MMA-matcher tidigare. Jag tror det var en lastbilschaffis faktiskt, som de hittade i bakvagnen. Han var väl en lettisk version av en brasiliansk fighter. Som de hade bara skövlat in. Killen... Cesar Neves. Som har vunnit 26 raka och det här var hans 13:e vinst för i år. Han har gått 13 matcher i år. Vi befinner oss i augusti, mitten av augusti, slutet av augusti. Det är ganska coolt. Ja. Det är, det är sjukt, men jag tror inte att han har mött bra motståndare. Jag såg ju lite snabbt, det var ju bara KOs, TKO submission i första andra ronden. Så det har varit lika hög standard på motståndaren som hans senaste match. Det har varit killar som bara backat undan och försökt typ hålla sig levande. Inte försökt attackera någonting. En fråga var, du som är Dominic Cruz nu, du såg ju vad Uriah Faber gjorde. Min favorit. Mm. Vad ska Uriah Faber göra nu, tycker du då? Ska jag möta Michael McDonald? Ja, hoppar vi tillbaka till... Jag tyckte det var lite intressant för att du är lite Dominic Cruz-fan och jag är Uriah Faber-fan. Jag är väl inte så jättestor Dominic Cruz-fan. Jag har ju filmat hans lunchmåltider och följt han till duschen. Duschen fick jag inte följa. Okay. Han kommer ju inte möta... eller jag tror att... Han kommer få möta Henan Barrow direkt när han kommer tillbaka. Och Michael McDonald mot Uriah för number one. Ja, det tror jag. Jag hoppas att McDonald vinner. Inget emot att Faber är din favorit. Jag tyckte han gjorde jättebra ifrån sig. Men... Faber kommer ta ner och kontrollera McDonald. Ja, jag får hoppas att han kan använda sig av sin räckvidd och skaka om honom precis som han gjorde med Brad Pickett. Mm. Eller när han får ner honom på marken. Switcha om direkt till en triangel från ingenstans. Faber har ingen nacke och hans axlar är för stora. Triangel behöver inte ha en nacke. Det kan sitta över ansiktet. Du klappar ändå. Han kanske hittar något annat för oss. Ja, vi får se. Okej, grabbar. Något mer ni vill ta upp innan vi lämnar det här programmet för idag? Ja, vi kan väl prata lite om Bellator. Ja, vi har pratat så mycket om UFC. Så... Det är coolt. Ja, jag tycker att första Bellator... pay-per-viewen. De kommer att ha två pay-per-views nu har de gått ut med. Ja, en var det med Tito Ortiz och Chandler. Ja, Tito Ortiz mot Rampage, Michael Chandler. Men ska de switcha Chandler till en annan PPV och Alvarez? Det lät som att de ska vara co-main event, Chandler och Alvarez. Ska de vara co-main event under? Ja, och sen ska Newton och King Mo gå tredje matchen. Det är de tre. Jag har missförstått det. Jag trodde att Michael Chandler och Eddie Alvarez skulle gå på en annan. Nej, de blir co, tror jag. Okej, ja, men då ser den där matchkortet riktigt bra ut. Ja, men det är ju så här, som deras presskonferens, det handlar ju bara om UFC och Dana. Vad ska de egentligen snacka om på deras presskonferens? Det är ju så här, Tito Ortiz och Rampage har vunnit en match de senaste 10 mitt emellan varandra. Så jag menar, det är liksom, någon kommer vinna den här matchen. Vem är det intressant ens, den matchen? Jag tror inte att själva matchningen är intressant, men jag tycker det är roligt att se. Alltså det är en fanmatch, är det inte det? Det är för fansen. Och jag tror att det är väldigt bra drag av Bellator för att kolla, vi sitter och pratar om den matchen.
Jag menar, men när den matchen presenterades så tror jag inte att ingen blev så wow. Men kolla på match. Det. Men alla blev involverade på något sätt och började prata om det. Och jag tror att det var det Bellator tänkte. Men jag menar, Mike Chandler mot Eddie Alvarez är en tung match. Det är deras första match. Ni som inte har sett den, det är nog bland de absolut bästa matcherna i MMA-historien. Men jag kan säga att de har tänkt absolut som du säger för att få den här spotlighten, men de har inte tänkt längre än det. För att nu, det de har gjort nu är att de har låst fast 5 av sina säkraste main event för 5 olika kort till 1 pay-per-view-kort. Vad ska ni göra nu? Den går i november. Vem ska headlina ditt kort i september? Ska de köra alla är låsta i den här matchen. Benaz skulle komma säkert. De har ju sina turneringar, men hur mycket drar de till? Men turneringarna, det är ganska bra tittarsiffror som de har. De har inga wow-siffror, men de har bra tittarsiffror. Och jag tror Dana White, så har han mer videobloggläsare än bara tittarsiffror. Ja, det har jag ju. Han har ju sjukt många. Enligt en artikel som jag läste på Bleacher Report så går det käpprätt åt helvete för Bellator just nu. Alla deras pengar, deras Fight Mass-serie har de stängt ner. Hur mycket pengar som helst går åt helvete. Nu har de flyttat tiden för 5:e gången till deras TNA Wrestling. Så att hela Bellator Wildcom-grejen går ju inte så bra. Jag tror det här jag tror att de var förberedda på det. Jag menar, UFC, när de blev köpta av Zuffa dumpade ju pengar i sjön. Ja. De första åren, men tills de problemet började. När Zuffa fanns så var ju allt annat korrupt och ingenting legaliserat. Men jag tror att med Viacom i ryggen och med det här att det är den snabbast växande sporten i världen och att den växer otroligt mycket just i USA, så tror jag att de kommer kunna hålla det här i ett år till i alla fall. Sen kanske det ändras lite, men jag tror att de kommer kunna leverera, och jag tror att UFC har blivit så pass stora att de behöver en motkraft, och Bellator kommer bli den. De måste bara sluta och tänka på att ta ex UFC fighters, för det blir det som du säger, det blir snack om Dana White och UFC på presskonferensen. Nu till exempel vad heter han, The Janitor, Matushenko med i turneringen, liksom snubben har förlorat 16 raka matcher eller vad fan han har gjort. Nu överdrev jag, men han är ju orelevant. Ska han vara med i era lättviksturnering nu? De måste satsa på egna produkter. De måste hitta fighters som de kan bygga upp själva. Som Michael Chandler. Som Ben Askren. Och även Eddie Alvarez har väl varit... Han är ju deras kille, mer eller mindre. Visst, han hade väl någon session i Pride och några andra galor. Men det är väl Bellator man känner honom som... Så de måste satsa på sina egna fighters. Jag tycker att de ska tänka lite mer som Cage Warriors än som UFC. Jag tror inte det kommer bli positiva resultat för deras pay-per-view. Jag tror de kommer misslyckas. Okej, bortsett från ren business och fakta, vem vinner, Rampage eller Tito Ortiz? Rampage. Tito Ortiz är slut. Sista orden Rampage för idag. Rampage är slut är han inte. Men Tito Ortiz är mer slut. Okej, som ni vet, ni kan följa oss. Ni som kollar på det här, glöm inte att gå in på kimura.se så får ni all information om det som ni har sett här idag och all information om MMA överhuvudtaget. Följ oss gärna på Facebook, där hittar ni oss som kimura.se. Finns även på Instagram och på Twitter, där är det @kimura_sweden. Tack för idag, Hesse. Tack så mycket. Jasser. Trevligt. Mitt namn är Paul Elvaje. Vi ses nästa vecka. Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar.